Mrs. Anderson's kidneys. Do you think she needs surgery? Vad i helvete är det frågan om? Jag trodde man skulle få sova färdigt på det här stället innan man blev uppskriven. Hallå? Hallå? Levander heter jag. Örjan Levander. Vänta lite nu. Vi är riktigt säkra på. Vad är det där för något? Vad är det? Okej. 1, 2, 3, 4. Vad håller du på med? Men vad fan? Myran, jag vet inte hur det här funkar. Undan! Kom igen.